Kunde vikingaskeppen kryssa? Hur bygger man flaskbåtar? Hej! Ja, det är frågor som vi ska besvara i Hike idag. Men först ska vi svara på en fråga som kommer från Fredrik Larsson, Mullbergsvägen 5 i Påarp. Du Fredrik vill veta så mycket som möjligt om vindkraft. Vindkraft, det innebär ju att vi försöker att fånga kraften som vinden har och få den att utföra arbete åt oss. Det kan man göra till exempel när man seglar. Man kan också göra det som här med hjälp av en propeller. När vinden sätter fart på propellern så driver den samtidigt också runt stångjärnshammaren som är kopplad här till propellern. Om man kopplar en propeller till en generator, ni vet en generator, det är en sån som ni har på cykeln som hjulet driver runt, ni kallar för dynamo kanske. Den får ju den alstrar elektrisk ström som får lampan att lysa. Och likadant är det här. Om vinden driver runt propellern så driver den i sin tur runt generatorn som alstrar elektrisk ström och får lampan att lysa. Och elektrisk ström där kan man använda sig av till att värma upp hus eller driva elektriska motorer. Nu ska vi besöka en ö i Vänern. Här bor Hugo Hassel på somrarna. Han arbetar för ett miljövänligare samhälle och har i många år använt sig av vindkraft. Hur kom det sig att du började med vindkraft, Hugo? Det var ju världskrig. Och all möjlighet att åka båt med bensinmotor var ju stoppat. Och då tänkte jag försöker att driva min lilla båt med elektrisk ström. Och jag byggde mig min första vindkraftverk här ute på Korsön 1940. Och det var väl början. Jag fick fram en vindmotor, jag fick fram en motor. Jag experimenterade hela kriget så jag åkte faktiskt i 5 år med elektrisk motor under kriget. Fram till 1945. Är det dåliga tider som ofta ger innovatörerna eller uppfinnarna vind i seglen? Nej, så nu är det inte dåliga tider. Nu är det ju att man kom in på ett nytänkande i fråga om energianskaffning. För var man kanske sagt alltså mer eller mindre tokig eller stöllig här i Värmland att man håller på med vindkraft. Där fanns ju bensin och olja och allting. Men nu är jag inte ensam om att vara stöllig. Nu är hela jordklotet stöllig snart. För nu skriker det att det är energi och vindkraft allesammans. Hugo har idag flera vindkraftverk på Korsön. Det här är den äldsta propellern och den driver en vattenpump. Kraften från propellern leds ner till pumpen med en stång som går genom masten. Från pumpen pumpas vattnet upp till en dammreservoar och förser också bevattningsanläggningen och duschen med vatten. Vatten som inte behöver användas, det pumpas av vindkraften vidare upp i en övre damm, en kraftverksdamm i miniatyr. Vattnet från den här dammen leds nämligen i en slang ner till sjön. Och på vägen passerar den en generator som alstrar elektrisk ström. Vinden pumpar upp vatten som rann ned och alstrade genom att vattenhjulet, turbinen, drev en cykelgenerator elektrisk ström. Den andra propellern som Hugo Hassel har, den är direkt kopplad till en generator och alstrar elektrisk ström, som i det här fallet används för att ladda upp batterier. Batterierna använder Hugo sen för att driva tv-apparaten och belysningen i sin sommarstuga. Och det här bakom oss här nu, det här vindkraftverket, det är ju på 1000 watt i fråga om produktion. Man kan ta ut 3000 watt utav själva vindmotorn, men jag har inte bruk för mer än 1000 och jag har ingen större generator heller förresten. Och man får anpassa sig till vad man har i tillgångar. Men vad är det för grejer du har använt? Ja, det är tornet för det första. Det är en kasserad radiomast, radiosändarmast man har fått till skänks, en som inte ville ha den längre. Och det kostar ingenting. Och sen har jag använt en kardan eller en bakaxel till en bil. Och man kan väl kanske få den för en 50-napp på skrothögen. Och där nere vid generatorn längre ner har man också en kardanaxel. I sin tur så man får ut en sån utväxling som man behöver mellan själva propellern och generatorn. Hugo Hassels vindkraftverk var byggd av skrot. Ett sånt här litet vindkraftverk kan du köpa för några tusenlappar. Det används för att ladda upp batterier som sedan driver tv och belysning i husvagnen. Vinden har utnyttjats som kraftkälla i många tusen år. Den äldsta bevarade beskrivningen för ett vindkraftverk, den är drygt 3000 år gammal.
Under många hundra år hade väderkvarnen stor betydelse i vårt samhälle. Idag är det i stort sett borta från Sverige. Kanske är det såna här skapelser som ska inta väderkvarnarnas plats. Det här är nämligen Sveriges enda riktigt stora försök på vindkraftsområdet. Det finns i Älvkarleby i norra Uppland. Tornet är 25 meter högt och det är 18 meter mellan propellerbladens spetsar. Propellern ska gå med 77 varv i minuten och ge 60 kilowatt. Det motsvarar ungefär kraften i en ordinär bilmotor på 80-90 hästkrafter. Det här är ett försök och lyckas det kommer man att bygga vindkraftverk som är fyra gånger så stora och som lämnar mycket större mängder energi. Under årens lopp har man försökt med olika typer av propellrar för att fånga upp vindens kraft. Många har vid en första anblick tett sig besynnerliga och fortfarande finns det plats för nya idéer. Det här vindhjulet hittade vi hos Emil Andersson i Blekinge. Emil är trädgårdsmästare och man undrar hur hans intresse för vindkraft väcks. Ja, det var då när oljekrisen kom. Så vid jul har vi lite stängt. Liksom, då kör vi inte någonting i odlingen av jul och helgen. Och då gick jag och funderade och så fick jag lite överskottsenergi själv. Och sen en kväll så tänkte jag att jag ska prova med vindkraft och vindenergi. Och så gick jag ner och klippte till ett par plåtar. Det blev mycket krokig plåt efter Emils första försök. Men nu står här ett märkligt vindhjul. Det är 24 meter från marken upp till översta kanten. Och själva hjulet har en diameter på 19 meter. Det vilar på ett stort runt betongfundament med ett järnvägsspår i ytterkanten. Och på det glider hjul som gör att vindhjulet kan vändas rätt mot vinden. Hjulet driver en generator som alstrar ström. Och den ska så småningom värma upp Emil Anderssons växthus. Nu undrar du, Fredrik, kan man bygga vindkraftverk själv? Vad krävs för utbildning? Ja, vad har Emil Andersson för utbildning? Nej, jag har gått den vanliga folkskolan. Det var 6 år på den tiden jag gick i skolan. Men du undervisar väl inte, du är 69 år, du undervisar väl inte om vindkraftverk på den tiden? Nej, det undervisade vi bara att man fick lära sig multiplikationstabellen. Ja. Och nöjaktigt skriva. Ja. Sen det andra, det fick man ta som man kunde. Ja. Men hur har du lärt dig det här? Om du har en sak och du sitter och tittar på den, så rätt för det kommer de fund med varför är den gjord så. Du ser ju när barn får en leksak så är det de nyfikna som fan. Ja. Den nyfikenheten kan fortsätta i livet igenom, och om det kommer en maskin så är det ju inte bara den som har gjort maskinen som är nyfiken, utan det är även den som köper den. Ja, nu vet du lite mer, Fredrik. Och du kanske kan pröva på att bygga ett litet vindkraftverk i miniatyr. Nu ska vi ställa vår fråga till er. Denna idrottsgren är ett bollspel i vilket två lag med vardera 11 spelare deltar. Spelplanen består oftast av en stor oval gräsplan med ett mittparti eller pitch där gräset är ganska kortklippt. Speltiden varierar, men exempelvis landskamper spelas vanligen i 5 dagar med 6 timmars spel varje dag. Klädseln, den ska bestå av vita eller krämfärgade skjortor och byxor. Bollen man spelar med, den består av en kärna av kork sammanpressat med snören. I spelet använder man också ett slagträ som består av trä med ett gummiöverklätt handtag. Det här spelets hemland, det är England, och idrottsgrenen räknas som den klassiska brittiska nationalsporten. Denna idrottsgren förekom redan på antik tid. Och den var olympisk fram till 1920. Man tävlar nästan uteslutande i lagtävlingar. Varje år arrangeras såväl Europamästerskap som världsmästerskap för lag. Ett lag består av 8 deltagare och deras sammanlagda vikt avgör viktklassen. Siste man i laget kallas för ankare.
Därtill kommer en lagkapten som dirigerar laget under tävlingen. Som regelbrott i den här grenen betraktas bland annat att inte återgå till utgångsställning efter att någon har halkat eller att avsiktligt vidröra marken med handen. Tävlingsredskapet, det ska vara 35 meter långt med en omkrets av ungefär 10-12 cm och består av hampa, bomull, manilla eller konstfiber. Ja, vilka är nu de här två udda idrottsgrenarna? Jag kan ni rätt svar och vill vara med och tävla, då måste vi ha era svar senast på fredag. Rätt svar på förra veckans fråga, det var bäver, och namnet på de tre vinnarna visar vi som vanligt på en skylt efter programmets slut. Och nu ska vi se hur man gör när man bygger flaskskepp. De här bilderna är från ett hajkprogram som vi sände förra året. Birger Bergman på Åland visar hur man bygger flaskskepp. Han bygger båten utanför flaskan och för sedan in den i flaskan där han reser riggen. Det här är det klassiska sättet att bygga flaskskepp, och på det här viset kan man inte bygga båtar som är större än att man får in dem genom flaskhalsen. Eftersom jag inte kände till något annat sätt så påstod jag i programmet att flaskskepp inte kan vara större än öppningen i flaskan. Då fick jag brev från Bertil Öhman i Nyköping som skrev så här. Med anledning av gårdagens hajkprogram där man visade hur man bygger flaskskepp. I programmet framgick det att skeppen måste vara mindre än hålet i flaskan. Jag har sedan några år tillbaka tillverkat flaskskepp som är större än hålet i flaskan. Skeppen byggs i sektioner som monteras i flaskan. Ja, vi besökte Bertil och han visar här hur det går till. Thank you.
Nej, det var ett riktigt pillejobb. Men nu vet ni hur det går till. Och vill ni pröva själv så kan ni låna den här boken på biblioteket. Bygga flaskskepp. Där står allt ni behöver veta. Vi ska fortsätta med båtar. Och nu ska vi svara på en fråga från Katarina Karlsson i Årgäng. Hon undrar om vikingarskeppen kunde kryssa. Katarina, vi hittade den sista vikingen. Vi reste till Trondheim i Norge och åkte sedan båt 18 mil rakt västerut, rätt ut i Atlanten. Vi hamnade på en kal klippö med ett hundratal bofasta. En havsvik bildade hamn och runt den låg några hus utspridda. Det luktade nykärat tågvirke och det luktade rutten fisk. I stillheten skar måsarna skri. Ett ljud som bara är vackert när det efter en svår sjöresa är en föraning av land. Här, i den trygga stillheten, låg den sista viking. Men var det så här vikingaskeppen såg ut? Det är förskällar. Och förskällarna uppstår då i förskälliga snitt. Langsnittet och tvärsnittet är svärt likt vikingskipet. Ja. Men om du tar alltså det vertikala, det horisontala langsnittet, ja, så vill det bli vissa skillnader i det att vikingskipet som regel var symmetriska för och bak. Den i båten är svagt torpedoformad kan man säga. Den är alltså vidare fram och smalare bak? Ja, lite grann. Det är sannsynligtvis sammanhang med att den på 1500-talet flyttar ror ifrån sida och bak. Sideroret är mig effektivt, men det är också mig utsatt för att bli revig av när du kommer in till någonting och slik. Båten är smalare i aktern än i fören och saknar sidoroder. Men är i allt väsentligt likt ett vikingarskepp. Vi följer med båten ut tillsammans med hela ungdomsskolan på Mausundvär. Seglet ska hissas. Inga vinschar och inga kullager. Allt är primitivt men funktionellt och den egna förmågan utvecklas. Gå upp till utkiken ovanför storseglet. Hur klarar du det? Jag vill ligga här efter. Så var det här med att kryssa. Nu ska vi se. Först seglar båten snett mot vinden åt det där hållet. Lägg toppsejlskjödet hänger. Lägg toppsejlskjödet. Okej. Okay. Det är i kassen. Ja. Nej. Vänta där upp. Ja, och sen åt det här hållet. Saken är klar. Båten kan kryssa. Men vad säger experten på vikingafartyg, Jan Godal? Jag menar det att den filmstubben som det nu är till upp visar att det kan kryssa. Och dessutom så ständer i sagan om Sigurd Jorsalafar att han låg utanför Miklagar och väntade på bidevind slik att han kunde stilla segle långsett med båten för att kunna visa framsida som var rikt broderat när han kom in som en hövding till staden. Så det är även dokumenterat i den historiska litteraturen? Ja. De här kopiorna av vikingaskepp är mycket snabbseglande. Fort kan det gå? Ja, på Islandsturen i 74. Då loggade vi 17 knob med justerat logg, instrument. Men det var ju bara någon få sekunder. Men vi låg ju långa perioder med en genomsnittsfart på 11,5 knob. Och senare har vi ju
funnet ut at 9 og 10 knob får vi på ganske moderat vind uten at båten noe særlig presset. Og det jo langt over det vi vant til med vanlige kystseilbåter i lystflåten. Ohoi! Ohoi! När det är vindstilla och regnar, då är vikingalivet påfrestande. Händerna kallnar, fisknätet stränar, gröten bränns vid. Det sprids en doft av depression och apati. Idéerna, visionerna slätas ut som håret på den blöta gässan. Kan man leva så här? Ja, det tvivlar jag på. Men vikingarna gjorde det. De krossade havet. Och i deras fotspår följde Jan Godal, Erik Rudström, Sigmund Kvalöj och några fler. De seglade från Norge till Island 1974. Det är helt klart att vi hade då säkert så mycket vind som någon havseglar kunde önska sig. Vi hade väl en stark kuling i överkant och ganska grov sjö. Det största böljorna var väl en 8-10 meter höga. Vi hade inte problemer med i det hela taget. Skönt att man inte var med under den där resan. Det tycker i alla fall jag. Vi har inte mer att bjuda på här i Hike idag, men vi ses igen om 14 dagar. Och ni är välkomna med era brev. Hike!